Idag ska vi prata om virtualisering. Och vad är det för någonting? Jo, det finns en formell definition som heter att virtualisering innebär att ersätta eller utöka ett gränssnitt så det härmar ett annat gränssnitt. Och det låter ju som vilken typ av bakåtkompatibilitet eller klisterlager som helst. Numera menar man oftast att man har en låtsasdator som körs på en annan dator, alltså en virtuell maskin. Och man kan använda den där låtsasdatorn som om den var en riktig dator, till exempel installera och köra ett OS på den. Och det är i första hand det vi ska titta på idag då. En enda fysisk maskin kan alltså köra flera låtsasdatorer med flera olika OS samtidigt, men i varsin egen virtuell maskin. Till exempel VirtualBox som man kan köra på sin egen dator. Om man kör en Linux-maskin så kan man köra Windows på den. Och tvärtom, har jag en Windows-maskin och vill köra Linux-system av något slag så kan jag installera det i VirtualBox. Och sen finns server-virtualisering också, till exempel med VMware. Och historiken är att det här är inte någonting nytt egentligen, utan redan på 70-talet. Så 1972 så IBM hade ju stordatorer på den tiden. Och för att kunna köra program från äldre modeller då, så hade man en typ av virtualisering så att en ny modell av dator kunde emulera eller härma de processorer och annan hårdvara som fanns i en äldre modell av stordatorerna. Riktigt stort blev virtualisering på 1990-talet då när vanliga Intel-processorer blev tillräckligt snabba och tillräckligt avancerade för att man skulle kunna använda virtualisering på vanliga PC-datorer. Till exempel VMware Workstation kom 1999 och det var ganska fantastiskt för plötsligt kunde man köra Windows i ett fönster på samma maskin som man körde Unix på. Vi har några termer vi ska lära oss och den första är värd eller på engelska host. Och med det menar vi helt enkelt den fysiska datorn, hårdvaran, ibland med operativsystem som alltihopa körs på. Och har man en värd så har man också gäster, guests. Den process eller virtuella dator eller vad det är för någonting, med eller utan OS, som körs på den här låtsasmaskinen som virtualiseringshosten, värden, erbjuder. Och sen har vi ytterligare en term, nämligen hypervisor. När man pratar om det vanliga operativsystemet som håller reda på programmen på datorn så kallar man det ibland för supervisor. Det är ju kerneldelen, kärndelen av operativsystemet. Supervisor betyder ungefär chef på, eller handledare på engelska. Och har man flera stycken gästmaskiner, virtuella gästmaskiner på sin dator, ja, var och en av dem har ju då kanske sin egen operativsystemkärna, sin egen supervisor. Men under alltihopa så ska man hålla reda på alla gästmaskinerna. Då är det alltså inte bara en supervisor, utan då är det en hypervisor. Man kan kalla den VMM också, Virtual Machine Manager. Och det är den då som erbjuder det här gränssnittet som ser ut som en fysisk maskin av något slag, men är inte det på riktigt utan det är virtuellt. Som exempel på virtualisering så ska vi titta på VirtualBox. Det är ett gratisprogram som man kan ladda hem och installera, till exempel på sin Windows-maskin om man vill köra Linux, eller på sin Linux-maskin om man vill köra Windows, eller alla andra kombinationer på sin Linux-maskin om man vill köra en annan Linux-maskin, eller vad man nu vill göra för någonting. Och vi ska börja med att titta på det här fönstret som är VirtualBox Manager. Här håller man reda på alla sina virtuella maskiner. Till exempel kan vi ta, här har vi en Windows-maskin, Windows 10, som är igång och kör just nu. Här har vi en Windows 7-maskin med en installation av Windows 7, 64-bitars, diverse saker.
Och vi kan bladdra ner, här har vi en Ubuntu, här har vi en CentOS som är också en variant på Linux. Och låt oss bara som ett exempel ta den där maskinen. Ni ser att det står saved, det vill säga att den är inte igång just nu. Och går jag upp hit så kan jag starta den. Då dyker den upp i ett fönster som vi ska byta till. Och vi ser att den tar några sekunder här innan den kommer igång. För att den stod ju still. Det vill säga man hade sparat undan allt minnesinnehåll på vår vanliga disk, vårt vanliga sekundärminne. Och nu är den igång här och jag kan klicka här och ge Linux-kommando. Och låt mig bara kolla på en sak här. Pros CPU-info är en fil, inte en vanlig fil utan en sån specialfil i Linux-filsystem. Där man kan titta på CPU-info. Och vad säger den för någonting? Ja, det finns en processor som är av typen Intel Core i9-9900K. Ja. Med ett antal megahertz och vad det är för någonting. Och en enda processor. Ja, hur ser det ut om jag går till ett vanligt fönster här på den här datorn och tittar på vad som finns, vad det finns för CPU-info där. Där till exempel. Om jag skriver more pros CPU-info. Så ja, här får jag samma processor nummer 0, samma Intel Core i9-9900 med lite mer CPU megahertz, men det är inte så stor skillnad. Däremot så kan jag bläddra vidare här och hitta inte mindre än 15, det vill säga 15 var numret på den sista. 16 stycken processorer. Egentligen så är det ju processorkärnor och den har inte på riktigt 16 processorkärnor utan det är med hyperthreading, så det är 8 processorkärnor. Det vill säga den riktiga fysiska datorn har 8 processorkärnor med hyperthreading, men det är bara en virtuell CPU som har tilldelats till den här virtuella maskinen. Och byter jag till fönstret där man kan titta på inställningar för den virtuella maskinen. Här. Så om jag klickar på settings här. Fel, det här är jo, här ska jag titta. Här dyker upp ett litet nytt fönster som jag tror syns på filmen, annars får vi göra om det här. Här kan vi se lite basic-inställningar, vad den heter för något. Vi kan titta på systemet, vad det är för moderkort vi låtsas att vi har. Och här har vi processorn och som vi kan se här, vi har ställt in att den här har bara en enda CPU. Man kan ställa in hela vägen till 16 att alla processorkärnorna med alla trådarna på värddatorn används till den här. Men jag har ställt in det på en CPU. Så att det ser ut som att det finns för den här virtuella, eller för gästoperativsystemet ser det ut som att det bara finns en processor. Och samma sak med minne och sådana saker att vi har ställt in hur mycket minne som finns. 8 GB låtsas vi att det är. Den riktiga datorn har, som man kan se här nere, 64 GB minne. Men den här virtuella maskinen får använda 8 GB. Vi kan trycka på inte stopp, men vi kan gå till fönstret där den är igen och låt mig byta till det fönstret med den virtuella maskinen. Här har vi den. Om jag klickar File och Close så kan jag sedan välja Save Machine State. Okej.
Och så tror jag man kan se på filmen nu att det står Saving the Execution State of the Virtual Machine. Det vill säga, den tar minnesinnehållet i primärminnen på den virtuella maskinen, sparar undan det på en fil på värddatorn, min riktiga fysiska dator, och så försvann fönstret där. För att, ja, nu är maskinen inte igång längre. Och om jag vill så kan jag exportera den här virtuella maskinen. Nu när den står still så kan jag får en fil som jag kan skicka till någon annan. Och sen kan någon annan eller jag själv installera den på en annan maskin och köra vidare. Så att det är väldigt smidigt här. Jag har alltså en körande dator fast den är fryst. Den är undansparad och så kan jag starta igång den igen. Och i och med att jag kan skicka den till andra personer så kan jag klona den. Jag kan köra vidare med min. Men andra kan börja då på samma ställe som jag var och köra vidare. Vad ger då virtualisering för fördelar? Jo, det är att man kan köra en hel massa program i varsin virtuell maskin. Då skyddar man dem från varandra. Och virus och andra skadliga program kan man då skydda sig mot. Säg till exempel att jag ska provköra labbar som studenter lämnar in. Vem vet vad den koden gör för någonting? Så att kör jag då labben i en virtuell maskin så kan den inte göra någonting med mina riktiga filer på min riktiga dator. Det är också praktiskt att kunna, som vi såg alldeles nyss, stoppa och starta om de virtuella maskinerna så att jag har massor kanske, som jag hade då i min VirtualBox, massor med datorer som är virtuella och som jag kan starta och stoppa allt eftersom jag behöver dem. Jag kan klona dem, skicka dem till andra och så vidare. Och det där är ju jättebra för operativsystemforskning eller andra experiment om jag vill experimentera lite med olika OS för att se hur de funkar. Och även om man kör labbar i en kurs, till exempel om man ska ändra i Linux-kärnan eller installera moduler i Linux-kärnan, ja, då är det jättebra att göra det i en virtuell maskin så man inte behöver krascha sin egen dator om man gjorde fel. Sen är det ju förstås en stor fördel att jag kan köra flera olika operativsystem på samma dator. Jag måste inte ha en Windows-dator och en Linux-dator. Jag kan ha en enda dator och sen har jag virtuella maskiner. En praktisk annan sak, det är ju det här som man kan kalla templating, att om jag ska leverera en viss typ av installation till kunder eller vad det är, ja, istället för att installera på en fysisk dator och skicka ut till kunderna så gör jag en virtuell maskin, sparar på en fil då, och sen skickar jag bara ut den så kan de, så är installationen så att säga klar direkt. Och ännu en bra sak som man kan göra med i alla fall vissa system för virtualisering, det är det som vi kallar live migration. Alltså att flytta en körande virtuell maskin till en annan dator medan man kör. Det är ju egentligen helt fantastiskt det, för att jag kan alltså uppgradera en körande server om den är virtuell utan någon nertid alls. Jag behöver inte stänga av, installera den på en ny dator och starta, utan jag bara flyttar min virtuella maskin från en lite sämre och långsammare fysisk dator till en snabbare och bättre fysisk dator utan att användarna märker någonting, mer än att plötsligt går det fortare. Och som vi kommer att se sen, allt det här tillsammans leder så småningom fram till det här med molnet, cloud computing. Att har vi virtuella maskiner så varför ska jag köra det på en egen plåtburk som står på mitt företag när jag kan hyra lite datorkraft från Amazon eller Google eller vilka jag nu vill använda och köra min virtuella server där? Det är fortfarande min virtuella server jag kör. Och vilken hårdvara jag kör på spelar inte så stor roll. Hur funkar det då? Hur kan man få de här låtsasdatorerna att verka som att de är riktiga? Ja, på något sätt så måste vi köra programkoden
de körbara programmen och hela operativsystemet på samma processor som den fysiska datorn har. För att det är ju inte så att man har någon extra liten processor som sitter i datorn som man kan köra den virtuella maskinen på. Ja, i viss mån så har vi det, för att om vi har flera kärnor så är det ju en extra processor. Men det är samma primärminne vi har. Det är ju inte så att vi byter, har primärminnet indelat i delar och det är samma disk. Även om det fanns lösningar förr som jag har sett där man med en omkopplare på framsidan av datorn kunde byta vilken disk den jobbade med. Så man kunde välja mellan två operativsystem. Men det vi pratar om idag då, det är ju att den samma fysiska dator kör flera virtuella maskiner, gärna samtidigt. Och hur åstadkommer vi det då? Ja, ett sätt är förstås att emulera maskininstruktion. Att har jag en virtuell maskin med sitt operativsystem, den vill ju köra på en processor. Ja, då simulerar jag alltihopa. Jag tittar på första körbara instruktionen i den här datorns operativsystem och så emulerar jag den, det vill säga jag har ett simuleringsprogram eller ett emuleringsprogram som håller reda på vad som händer. Den simulerar processorregister och allting och så ser den att ja, nu gör vi den här instruktionen och så vidare. Det där blir väldigt långsamt, för att då är det ju inte så att vi kör maskininstruktionerna som finns i den virtuella maskinens operativsystem och program, utan vi tittar på dem och sen gör vi det som de skulle ha gjort. Och det kräver ju kanske att vi kör ganska många maskininstruktioner på riktigt för varje sån maskininstruktion vi ska emulera. Och det kan bli kanske i värsta fall 1000 gånger långsammare än att faktiskt köra på riktigt. Och det vill man normalt inte, även om i vissa fall så är det så. Till exempel när man ska spela gamla konsolspel och emulera spelkonsoler, då kan det vara fungerande. Bland annat för att de här gamla konsolerna var så otroligt långsamma, så att ja, om de var 1000 gånger långsammare än en dator idag så kan man ju faktiskt köra med emulering som är 1000 gånger långsammare än att köra på riktigt på processorn. Motsatsen till det är att släppa loss processorn att exekvera gästens maskinkod. Jag bara låter den köra. Men det där är ju förstås lite farligt, för hur vet man vad den gör? Om gästen plötsligt till exempel får för sig att börja förstöra saker. Eller antingen av misstag eller avsiktligt då. Ja, då har man ju ingen koll på vad som händer. Man kan titta på koden i förväg och sen översätta eller göra om de farliga instruktionerna. Men det bästa sättet är någon form av hårdvarustöd i processorn. Ni kommer ihåg att för att ett vanligt modernt operativsystem ska fungera på ett bra sätt så behöver vi ha två exekveringsmoder i processorn. Vi har dels den vanliga user mode för vanliga program. Och sen har vi dessutom kernel mode, en privilegierad mode där man kan göra speciella farliga instruktioner som att administrera minne och sådana saker. Och man byter från user mode till kernel mode med systemanrop. Och när man kommer in i ett systemanrop, ja, då är vi inne i operativsystemkärnans kod och den kan hålla koll på vad den gör för någonting. Så att vanliga user mode-program kan inte köra de här farliga instruktionerna. Nu har vi ju ett problem med virtualisering. För nu har vi ju på något vis två operativsystem på två nivåer. Vi har ju dels användarprogrammet här uppe. Utan några särskilda privilegier. Sen på den virtuella datorn under det så har vi operativsystemet. Gästoperativsystemet i den virtuella maskinen. Och sen den får ju inte riktigt göra vad som helst för att den kör ju inte på den riktiga hårdvaran. Så att under den så har vi värdoperativsystemet, hosten eller hypervisor. Och då behöver vi egentligen ha tre olika exekveringsmoder i processorn. User mode, guest mode och host mode. Och det är det som är virtualiseringsstöd i processorn som finns i moderna till exempel Intels och AMDs processorer. Som gör att man kan köra
VirtualBox med goda prestanda för sina gäster, sina gästoperativ. Det finns, eller man brukar dela in virtualisering i några olika typer här. Och vi börjar med det som man kallar hypervisor typ 0. Och vad är det för någonting? Jo, det är hårdvarubaserat. De här IBM-stordatorerna som vi pratade om på 1970-talet. Då var det hårdvarubaserat, eller i alla fall firmware som är då fasta program i datorn. Sen finns hypervisor typ 1. Då kör man direkt på den fysiska datorn. Det vill säga, vi har inget operativsystem, utan värdoperativsystemet på värddatorn, det är hypervisorn, det är virtualiseringssystemet som är operativsystemet som körs på den fysiska datorn. Sen har vi hypervisor typ 2. Den körs ovanpå ett vanligt OS. Och när jag nu, som jag gjorde förut, kör VirtualBox på min vanliga Linux-maskin här, ja, då är det hypervisor typ 2. Så till exempel VirtualBox, VMware Workstation, som är VMwares motsvarighet till VirtualBox. Mac har väl något som heter Parallels Desktop, tror jag. Man kör dem som ett program på den vanliga datorn, och så erbjuder den virtuella maskiner. Till skillnad från hypervisor typ 1, där alltså hypervisorn är själva operativsystemet som körs direkt på hårdvaran på den fysiska maskinen. Och när man gör servervirtualisering, så VMware har en produkt där då som funkar på det viset. I alla dessa tre fall så ser det ut för gästoperativsystemet som om den virtuella datorn är en riktig fysisk dator. Det går att se skillnader. Till exempel kan man ju se det där med att processorn har fel antal kärnor för den typ som den är av. Och hårdvaran heter ofta inte grafikkort Sapphire och vad det kan vara för någonting, utan den heter VMware någonting. Så man kan titta lite på och hitta ledtrådar till att det inte är en fysisk maskin. Men i princip så är det en fysisk maskin man kör på. Det ser ut så, även om den är virtuell. Då finns det något som kallas paravirtualisering. Och vad är paravirtualisering? Det är ungefär som paramilitär. Det är folk som ser ut lite grann som militär, men de är inte riktiga militärer. Det man gör då är att man modifierar gästoperativsystemet så att det fungerar i den här virtualiserade miljön. Det kräver alltså att operativsystemet i gästdatorn är ändrat, så att det ser inte ut som en riktig virtualiserad eller en riktig fysisk maskin man kör på. Sen kan vi titta lite grann på liknande saker. Redan paravirtualisering var ju inte riktig virtualisering, eller man ska säga. Sen finns det ännu mindre riktig virtualisering. Till exempel när man kör Java, så vet ni att det finns en Java, en virtuell maskin, JVM, Java Virtual Machine, som kör instruktioner, men det är inte riktiga maskininstruktioner, utan det är Java-instruktioner som visserligen skulle gå det, och det har gjort så att man kan bygga en fysisk dator som kör de här maskininstruktionerna, de här Java-maskininstruktionerna, JVM-instruktionerna. Men normalt så interpreteras det vill säga att man har ett program som tittar på instruktionerna och kör dem allt eftersom gör allt eftersom man tittar på instruktionerna, så gör man det de ska göra. Och det här gränssnittet till Javas virtuella maskin, JVM-en, det är också en form av virtualisering, skulle man kunna säga. Man har virtualiserat programmeringsomgivningen. Även Microsofts .NET funkar likadant. Man har det här mellanformatet med virtuella maskininstruktioner som antingen interpreteras, det vill säga man tittar på varje instruktion och gör det den ska göra, eller att man först översätter till maskinkod och släpper loss processorn och kör den.
Och ytterligare en variant här, om det blev nummer 5 eller vad det är. Så finns det sätt att paketera programvara i paket och installera. Docker är en variant. För att på sin servermaskin nu, istället för att behöva sitta och installera program och ha rätt bibliotek och allting, så kommer allt samman i ett litet paket som man direkt kan driftsätta. Och en liknande variant är det som man i Unix brukar kalla för chroot-fängelse. Det man kan göra då är att man tar en katalog någonstans och sen låtsas man att den är rootkatalogen. Det finns ett systemanrop chroot som byter rootkatalog för processen, så att jag kan stoppa in en root, hela mitt system i en katalog i filsystemet, och så ser det ut för den processen som att det är hela det riktiga filsystemet på datorn med device feeder och allting. Vi ska gå vidare och prata om hur man gör det här. Jag nämnde ju det där med emulering eller släppa lös processorn eller vad det är. Och är man lite noggrannare nu och tittar på hur virtualisering funkar, hur de virtuella maskinerna funkar, så har vi 4 metoder som vi ska titta på. Och det första var det här med emulering. Att man tittar på instruktion för instruktion med en interpretator, kan vi kalla det, och gör det som instruktionen säger att vi ska göra. En annan variant är att få avbrott. Trap and emulate kan vi kalla det. Vi kör tills man kommer till en farlig instruktion, och då sätter man upp det på något vis så att vi får ett avbrott när vi kommer till den farliga instruktionen. Det kan ju vara så att det är en maskininstruktion som är privilegierad och vi kör i user mode. Ja, då avbryter vi, och då så kan man börja emulera och göra det som den skulle ha gjort, men hålla koll så att det inte blir något, att vi har koll på att den inte gör något som den inte får göra. Vi kan också översätta det vi kan kalla binär översättning. Vi tittar på den körbara koden i gästen, och så först översätter vi den till något annat, och sen kan man släppa loss processorn i den. Men sen hade vi också den här med hårdvarustöd, ha flera exekveringsmoder i processorn. Och det är inte bara exekveringsmoder, utan man kanske behöver särskilda page tables och virtuellt minne, särskild typ av DMA, interrupten hanteras olika och så vidare. Och de här 4 sätten ska vi titta på nu. Det första var ju det här med emulering, och det är som vi sa förut, att man tittar på instruktionerna i gästens körbara kod en och en, och så interpreterar man dem, så man tittar på den, vad ska hända nu, och så gör man det. Och är det så att man har en annan, oavsett om man har en annan typ av processor än vad gästen var kompilerad för, så måste man ändå simulera hela den processorn i betydelsen att hålla reda på register och sånt, för att interpretatorn, programmet som gör det här, tittar på instruktioner och så, använder registren till själv och måste då hålla reda på hur gäst-CPUn skulle ha betett sig. Registerinnehåll och alla sådana saker. Det kan vara tveksamt om det här egentligen är virtualisering, om emuleringen egentligen är det. Det är ju mer att titta på koden och göra vad som händer. En fördel förstås är att det går att emulera en helt annan typ av processor, en helt annan arkitektur. Men nackdelen är prestanda, att det blir väldigt långsamt att göra det här. Kanske 10 gånger långsammare, kanske i värsta fall mycket mer än 10 gånger långsammare. Men vi nämnde ju att har man gamla spelkonsoler, så är det här faktiskt ett fungerande sätt, för att de var så långsamma så att man kan spela spelen idag på moderna datorer, för de är så mycket snabbare och hinner med att emulera på ett rimligt sätt. Metod nummer 2, trap and emulate, alltså få ett avbrott som man fångar och sen emulerar man. Vad handlar det om? Jo,
Det här kräver att vi har en processor med två exekveringsmoder, user mode och kernel mode. Vi kör vårt gästprogram i user mode, även om den då gästen innehåller ett operativsystem som, om det hade varit på en fysisk dator, skulle ha kört i kernel mode. Och så länge som det är vanliga user mode-instruktioner som inte är privilegierade, så går det jättebra att köra. Men så fort som vi kommer till en privilegierad instruktion, någonting som till exempel sätter upp minne eller vad det kan vara för någonting, då får vi ju ett avbrott, för att man får inte köra de instruktionerna i user mode. Och då så kan vi ta över och emulera vad som skulle ha hänt. Så att det är först när vi ska göra någonting som operativsystemet på den fysiska, som gästens operativsystem skulle ha gjort, om det hade varit en fysisk dator, då måste vi börja emulera. Vi vill liksom inte släppa loss gästoperativsystemet, gästens operativsystemkärna, i den riktiga fysiska datorns kernel mode, för vem vet vad den ställer till med. Utan då emulerar vi, så att vi har en sorts virtuell kernel mode som emuleras. Vanliga user instruktioner körs rakt av processorn, går lika snabbt som vanligt. Men när vi kommer till operativsystemgrejer, ja, då emuleras det, så att där går det långsammare. Vi får mycket bättre prestanda än om vi emulerade allting. Men just de här operativsystemdelarna blir långsammare. Men så här måste vi göra, eller så här kan vi göra i alla fall, om vi inte har mer än de här två riktiga fysiska exekveringsmoderna på processorn. Vi kommer att se sen att har vi en tredje mod med, så funkar det bättre. Nästa sätt att köra virtuella maskiners programkod, det är det vi kallar för binary translation, eller binär översättning. För vad händer om det inte finns en tydlig uppdelning mellan privilegierade och oprivilegierade instruktioner? Till exempel finns det en POPF-instruktion, maskininstruktion, på Intels gamla x86-CPU. Den funkar olika i privilegierad mode, alltså i kernel mode och user mode. Den sätter flaggor, men i user mode så sätter den bara vissa flaggor. I privilegierad mode så sätter den alla flaggor. Och om vi försöker använda den här trap and emulate-metoden, ja, det är ju inte så att den privilegierade instruktionen går att känna igen att man får något avbrott, utan då kör den ju bara samma POPF-instruktion, men den user mode-versionen av den. Så att om den gästens operativsystem tror att den är i kernel mode, så kommer ju den här instruktionen att göra fel, för att jag kör i user mode och förlitar mig med trap and emulate på att jag ska få ett avbrott. Och det gör jag ju inte, för att den gör den här user mode POPF-en istället. Så hur gör man då? Jo, om gästoperativsystemet eller gästdatorn tror att den är user mode, ja, vi kör i user mode, allting funkar normalt. Men om vi kör i kernel mode, alltså gästen tror att den kör i kernel mode, men den riktiga fysiska processorn kör i user mode. Hade det varit trap and emulate och vi kommer till en privilegierad instruktion, så skulle vi ha fått ett avbrott, men det gör vi ju inte här då, utan det som vi måste göra är att översätta den instruktionen. Och då kan då hypervisorn, den här virtuella virtualiseringssystemet, måste titta på varje instruktion som gästen ska utföra. Och man kan göra det dynamiskt, så att man ligger och tittar hela tiden ett par instruktioner framåt. Jaha, den här instruktionen, är det en sån här specialinstruktion som funkar annorlunda? Nej, är det här nere? Ja, det är det. Då måste man byta ut koden. Så att det här binary translation, man översätter maskininstruktioner, men bara de som behöver översättas. Andra instruktioner bara kör normalt på processorn. Och det här ger en inte allt för stor
nedlångsamning av den körbara koden. Det finns ett exempel här att för att bota Windows XP, en lite äldre Windows-version då, så blev det bara en bromsning, en förslöning på 5% bara, och det är inte så farligt. Men för att det ska bli riktigt bra så behöver vi hårdvaruassistans. Det vill säga processorn ska stödja virtualisering genom att ha flera exekveringsmoder. Vi har den här user mode som är vanlig user mode. Och sen har vi minst 2 stycken olika privilegierade moder. En för det virtualiserade operativsystemets eller gästoperativsystemets kärna och en för värdoperativsystemets kärna. Och när den gästoperativet kör, eller ett program på gästoperativet kör, ja, så länge som den är i user mode, så länge det är vanlig user mode, så kör den. När den kommer till ett systemanrop till det som gästen då tror är operativsystemet som kör på riktig hårdvara, ja, precis som vanligt när man gör ett systemanrop eller en privilegierad instruktion, så får vi ett avbrott och vi hoppar till privilegierad mod. Men det är virtuell privilegierad mod. Det är alltså den här mellanmoden som har möjlighet att göra mer saker än user mode. Men sen dessutom så har vi den riktiga fysiska datorns operativsystemkärna som kör i host mode, eller vad vi ska kalla det för någonting. Och i mellanmoden, gästmoden, så ser den device och sånt. Men det är de som virtualiseringssystemet har erbjudit. Så att den ser inte den riktiga hårdvaran, utan bara virtualiseringssystemets virtuella hårdvara. Till exempel den här enda processorn som är en av de 16 möjliga processorer som den riktiga hårdvaran har. Men gästoperativsystemet kan alltså tror att den kör på riktig hårdvara, och att den här gästprivilegierade moden, den tror att det är den riktiga privilegierade moden. Det här gör ju att det blir svårt om man försöker köra VirtualBox inuti VirtualBox. Det går normalt inte. För då tar det slut på privilegieringsnivåer. Som vi nämnde så finns det både virtualisering av klienter och av servrar. När vi säger klientvirtualisering, då menar vi att man på sin vanliga dator kör till exempel VirtualBox för att köra ett annat operativsystem. Väldigt praktiskt för att köra olika applikationer som behöver olika OS eller prova olika OS. Men den stora grejen med virtualisering, det är egentligen servervirtualisering. Att en enda fysisk server kan delas upp i många virtuella maskiner. Om ett företag behöver 10 stycken servrar, så istället för att köpa 10 stycken likadana lådor som står bredvid varandra i datorhallen, så har man en dator, en lite större server. Och så kör man virtuella maskiner för sina 10 virtuella servrar där. Det blir mycket enklare att driftsätta och administrera det här. Man behöver inte springa runt mellan olika fysiska maskiner eller koppla upp sig mot olika fysiska maskiner. Och det är också enkel resursallokering, att om en server av de här virtuella servrarna behöver mer kraft, ja då, eller mer minne och så kan man flytta runt lite minne mellan de virtuella maskinerna. Och har man det här med live-migrering, att man kan flytta en körande maskin, ja, då kan jag köpa en ny fysisk serverdator och flytta en del av de virtuella maskinerna dit medan de kör. Låt oss då prata om molnteknik och det här med datacenter. För ett datacenter, vad är det för någonting? Jo, det är många maskiner, många servrar, kanske tusentals samlade i en stor byggnad. Till skillnad från en datorhall där man har, ja, företagets 10 stycken server eller företagets enda stora server. Ett datacenter då drivs normalt av ett annat företag, och sen hyr man in
sig där på deras maskiner. Amazon, som vi i Sverige känner som en bokhandel mest, men i USA så är de numera mer kända som stället man köper allting ifrån. Det börjar komma i Europa också. De hade väldigt mycket försäljning inför jul. Alla köpte julklappar. Och därför behövde de väldigt mycket datorer för att hantera alla beställningar. Men resten av året så stod de där datorerna bara still och användes inte, för att ja, då handlade inte folk alls lika mycket. Så det man gjorde då var att man sålde datorkraft. Man hyrde ut den datorkraften. Till exempel genom att erbjuda virtuella maskiner. Att man erbjuder att på deras servrar som bara står där och inte gör någonting, så kan man köra sin virtuella maskin. De här finns i Sverige också. I Katrineholm och Västerås och Eskilstuna så har de byggt stora datacenter. Låt mig visa en bild här. Så det här är en stor industrilokalbyggnad. Eller det är ju något de har byggt specifikt för det här då. Fullt med datorer. Här har vi deras datacenter i Eskilstuna som är då en stor byggnad full med datorer som de använder för att bland annat köra virtuella maskiner som man kan hyra in sig på. Och orsaken till att man bygger datacenter i Sverige, det är förstås att i Sverige och övriga Europa så finns det många kunder som använder sig av det här. Och för att slippa att allting ska gå i kablar under Atlanten till USA så vill man ha anläggningar nära kunderna. Och det kommer fler och fler sådana här. Microsoft och Facebook har ett tidigare i Luleå, tror jag. Och Microsoft håller på och bygger. De köpte nu nyligen mark i Gävle och Sandviken, tror jag det var. Och ska eller har kanske redan byggt datacenter där. Och var bygger man datacenter då? Ja, till att börja med, marken ska vara billig. För det är ju stora grejer här. Och till exempel kan, som Google tror jag det var, köpte ett pappersbruk i Finland och fyllde med datorer. Man vill bygga i ställen som Eskilstuna eller Gävle eller sånt här. Inte in i New York City. Och man vill ha billig och stabil el. Det vill säga till exempel Sverige. Kalifornien är inte så bra för det. Om man sen har ett kallt klimat också, då är det jättebra. För då behöver man inte så mycket kylning. Man bara öppnar fönstret så att säga. Och släpper in vinterkylan. Eller man kan till och med sälja värmen. Och som sagt då, utspritt nära kunderna. Inte bara i USA utan även överallt i Europa. Ja, det här molnet som alla pratar om, det finns ju inte, utan det som finns är bara någon annans dator. Ja, det är ju kanske inte helt sant då, men vad är det för någonting? Ja, det är sådana här stora datacenter som man kan använda sig av för att köra sina program på. Åtkomligt på distans, även om det finns det man brukar kalla privata eller företagsegna moln som egentligen är då en server som står i ens egen datorhall. Men de åtkomliga på distans, och eftersom det är så stora mängder datorer som finns, så finns det hög skalbarhet. Behöver jag mer datorer så kan jag hyra mycket mer datorkraft. Jag betalar inte efter hur många datorer jag köper och ställer i min datorhall, utan jag betalar för hur mycket jag faktiskt använder. Och det finns god infrastruktur till de här, den här delade infrastrukturen. De här stora datacenterna är åtkomliga från, ja, med god konnektivitet från hela landet eller hela världen. Det är tre egentligen nivåer på moln som man brukar tala om. Och det första är den enklaste nivån då, det är ju infrastruktur som service. Att jag hyr en virtuell server i molnet. Körs då på en dator, till exempel ägd av Amazon eller Google. Men kan flyttas runt hur de vill med migrering mellan olika fysiska maskiner. Någonstans på någon av Googles alla datorer så
körs min virtuella server. Nästa variant är mjukvaruplattformar som service. Då är det inte en egen server jag kör, utan då är det ju en egen app som körs på mjukvaruplattformen. Jag skriver alltså ett program för just den mjukvaruplattformen och så körs den på någon av deras servrar eller kanske på en hel massa servrar samtidigt om jag parallelliserar. Och jag får god skalbarhet, bättre än om jag har en egen, bara en virtuell server. Då måste jag själv sköta skalbarheten genom att, om jag behöver det, starta en server till. Och ytterligare en nivå på moln är mjukvara som service, till exempel att det är deras program, företaget jag hyr mjukvaran av som service, om det är Office eller kundhantering eller vad det är för någonting. Jag använder deras appar, deras program. Jag bara använder apparna, jag har inga egna program och jag har ingen egen virtuell server, utan jag använder deras tjänst. Vi har ju pratat en del om emulering här, och vad är det för någonting och hur skiljer det sig från simulering? Ja, jag vet inte om jag är kapabel att förklara skillnaden riktigt, men jag skulle säga någonting så här, att emulering, då försöker man efterapa beteendet på något vis. Har jag en spelkonsol från 70-talet och så ska jag emulera den, och då gör jag ett program som spelen ser likadana ut utanpå, men internt kan den funka hur som helst. När jag simulerar, då handlar det mer om att efterlikna det inre beteendet. Till exempel om man ska simulera en processor, ja, då bryr jag mig inte så mycket om resultat av där den kör, utan det handlar mer om att till exempel titta på värmen i olika, hur heta blir olika delar av processorn. Så att simulering har ett djup som inte emulering har, skulle jag uttrycka det som.